trogna med. Om jag får vara lite poetisk och lite, vad ska man säga, blödig. Nej, för fan. Nu ska jag inte gå in för sånt. Nej, för fan. Det vill jag. Det känns som att allt funkar perfekt. Fan, vad underbart. Så det, jag vill nästan gråta bara. Underbart. Och jag vill gärna, innan vi fortsätter med Sword by fucking title här, så vill jag ge en stor applåd till Martin igen, för fan så. Jag vill framförallt tacka alla band som har kommit hit. Obliterationist, Young Mountain. Jag vill tacka, jag är ärad att ha Sword by title här, som ska köra sin sista spelning för alltid. Jag vill tacka personal som har stått vid kafeterian. Baren. Och även personalen borta vid entrén. Jag vill tacka ljusteknikern Jakob Elliot. Jag vill framförallt tacka min underbara mentor och framförallt min handledare genom det här projektet som jag har arbetat och slitit med. Och det är nämligen Magnus Enorsson. Ge mig en stor applåd! Med sitt tappra försök så försökte han få igång allting. Och så kom Martin och räddade dagen. Fan, det finns verkligen en mirakel. Jag vill framförallt också tacka N3. Torbjörn också, min kära kollega som vi skiljs nu åt idag. Tack. Och även stödet av ungdomspengen. Våra två underbara vakter som vi har haft här som har väntat och försökt hålla allting under kontroll. Men framförallt vill jag framförallt tacka er kära publik som har varit så tålmodig och allting som har stått där och väntat på att allting ska funka. Så ge en applåd till er själva för fan. Yes, nu är vi fan på gång igen. Och jag tänker inte då ett skämt som jag gjorde förra gången, för det är bara dåligt. Så jag tänker i stort sett. Vi älskar dig ändå! Tack så mycket. Kör lite, kör ketchup. Det var en gång ketchup. Vad fan bra. Ja, vad fan bra. Kör igång nu, fan. Ja. Nu kör vi igång. Och jag vill, tror faktiskt att alla vill göra det. Sword by Tiger! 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 Such a heavy bar!
Yeah.
We'll be right back.
lite. Yeah.
står där. Jag kör det varas before we drown in the dead. Just nu, tydligen tänker jag ut i ett litet monitor fullt ut. Ah, kul! Ja, jag vet. Ah. Ja, vi, ni hör, men vi hör inte, ingenting. Ja, så. Men vi kör vidare, tack alla som stannar, fast det är så jävla taskigt allting, typ. Det är därför att det är sista gången som allting fuckar, men tack så fan för att ni är här. Nu ska jag inte vara med. Jaha, ja. Hej då! Artigt!
musikverksamheten, så den här brukar vara en ganska favorit. Den här låten heter Idivacious.